Hej och välkomna. Återigen så är ämnet rationella uttryck och i det här fallet så ska vi då skriva med gemensam nämnare och förenkla. Och då kan man ju egentligen se att det vi ska göra här är ju egentligen addera två stycken rationella uttryck och i det här fallet ska vi subtrahera. Men det vi börjar med att titta på det är ju att se efter vad har vi för nämnare i båda de här rationella uttrycken. Och då ser vi att det inte är samma så vi kan inte på en gång addera täljarna, utan vi måste hitta en minsta gemensam nämnare. Från den första så har vi att x plus 4 måste vara en del av nämnaren. Och så tittar vi på nästa och så upptäcker vi att vi har ingenting gemensamt, utan vi måste faktiskt ha hela den nämnaren också som en faktor i vår minsta gemensamma nämnare. Så det här är alltså vår minsta gemensamma nämnare. Och här kan man ju snabbt, förhoppningsvis i vart fall, se att det här är en konjugatregel också, så att den minsta gemensamma nämnaren i utvecklad form är den här. Men vi är ju framförallt intresserade av att se vad ska vi multiplicera ihop. Så vi sätter igång här och förlänger då första bråket, eller rationella uttrycket, med det som saknas, alltså x minus 1. Så då får vi i täljaren x gånger x minus 1 inom parentes delat med x plus 4 gånger x minus 4, så att vi förlänger dem med x minus 4 i första uttrycket. Plus 4 gånger parentes x, och då är ju den här parentesen vi saknar, plus 4 delat på x minus 4 gånger x plus 4. Så då har vi alltså förlängt våra två rationella uttryck så att vi kan addera täljarna nu när vi har samma nämnare. Den första täljaren blir då x i kvadrat minus 4x. Nästa blir då 4x och vi skriver ut det som två rationella uttryck fortfarande. 4x plus 16. Och här kan vi ju snygga till då och utveckla nämnaren till x kvadrat minus 16. X upp till 2 minus 16. Samma nämnare vi kan skriva på gemensamt bråkstreck. Så då har vi x upphöjt till 2 minus 4x plus 4x plus 16 delat på x upphöjt till 2 minus 16. Och vi förenklar då våran täljare och vi upptäcker att de här två termerna tar ut varann. Så då har vi alltså x upphöjt till 2 plus 16 x upphöjt till 2 minus 16. Och här kan det vara lite lockande att försöka förkorta då term för term. Men det får vi alltså inte göra, utan här kommer vi inte längre. Vi har skrivit om det till gemensam nämnare, adderat täljarna och förenklat så långt det går. Och här är det stopp. Om vi då tittar på nästa exempel. Ska plocka ut minsta gemensam nämnare. Då kan det vara klokt här att upptäcka, men det är nästan så att det ser ut som att det går att faktorisera de här var och en för sig först. Och det kan vara klokt, för det kan ju finnas gemensamma saker i båda de här. Så här ser vi att det går att faktorisera med en trea. Då får vi x plus 2 i parentesen. Det är från vår första nämnare. Den andra, 5x plus 10. Där går det att bryta ut en femma. Och då ser vi att x plus 2, den parentesen finns i båda. Så vår minsta gemensamma nämnare måste innehålla en trea. Den måste innehålla parentesen x plus 2 och en femma. Så här har vi då de tre faktorer vi måste ha med. Vill man så kan man ju då också multiplicera ihop det för att se efter vad blir det när vi väl har förlängt. Och då kommer jag att få 15 av 3 gånger 5. Sen kan vi multiplicera in i parentesen och få då 15x plus 30. Men det vi är intresserade av det är att se efter vad är det som saknas här i förhållande till de här två. Och då ser vi att vårt första uttryck har ju trean, det har parentesen, men det saknar femman. Så där ska vi alltså då ta och förlänga med 5. 5 gånger 4.
5 gånger parentes 3x plus 6 minus. Och den andra, där upptäcker vi, där har vi 5, vi har parentes, men vi har inte 3, så då ska vi förlänga med 3. 3 gånger 6 delat på 3 gånger parentes 5x plus 10. Nästa steg, det blir då att multiplicera ihop här. Vi får 20 i talleden där. Nämnaren har vi ju konstaterat när vi har utvecklat det här, så blir det 15x plus 30 minus 3 gånger 6, 18. 15x plus 30. Eftersom vi då har gemensam nämnare, så kan vi då ta täljare minus den andra täljaren. Och då ser vi att täljaren blir en 2. Dela på 15x plus 30. Och då har vi alltså börjat med att se till att få samma nämnare. Vi har subtraherat och kommit i mål i det här fallet. Det var allt för den här gången.